Anto Vagilius har kommit till en mäktig öken. En öken av glödande sand som det regnar eld över. Nakna tvingas själarna springa runt i denna öken och deras hud bränns. Jävlar tvingar dem vidare när de för tillfället stannar upp. Dante blir plötsligt igenkänd av en av själarna i helvetet. Vilket underverk! Är ni här? Sebenetto! Min kära son, förtryck eld med den latin. Låter dessa gå och vända för att följa det ett stycke. Jag ber så er att göra av allt mitt hjärta. Det är Dantes gamla lärare från Florens som han har träffat här långt nere i helvetet. Och de två går och samtalar om lärdomar och hur stadslivet har förändrats. Så vände han och påminn i den stund om de som tävlar om det gröna klädet på banan i Verona. Och han syntes ej likt förloraren. Men den som vinner...